börjar vi. Oj, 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 oj. Du kan fortsätta åka därifrån. Och här kommer Mika Eriksson. Snyggt! Nu kommer Stella Eriksson. Åh, Stella står på startplats. Hon har gjort det här många gånger på dagis förr. Ja, hon är jättebra på Swedish and Kish. Ja. Och nu kommer hon! Snyggt! Där, bästa! Du, jag är jättebra bra i 100 år! Ja, där satt den!